Felix-dagen Gladiador de San Felix har börjat i Villafranca La Panadez år 2010 och här har vi de gröna från Villafranca, Castellers från Villafranca som börjar dagen, öppnar torget som man säger och brinnplattar med ett Quattrada Noam Lagulia, så det är 4 personer per våning, 9 våningar, och så kommer det att nedmonteras via en pelare i mitten. Det är en av deras säkra konstruktioner som de ofta använder för att just börja ett viktigt uppträdande. Samtidigt som konstruktionen nu kommer att krönas uppe i toppen. Det händer där. Så byggs alltså en pelare inuti. Där nu barn nummer 2 från toppen kommer att ställa sig högst upp på pelaren. För att den här konstruktionen ska räknas så måste även pelaren då nedmonteras, dess karriär, på ett kontrollerat sätt. Detta är alltså en 4x9 med en pelare av Castellers de Villafranca, nedmonterat, och därmed så börjar Gladiador de San Felix, Kataloniens årliga absolut viktigaste Castellers föreställning 2010.